Kim Julin, Ja. fan vad kul att du är här. Ja, det är jäkligt kul att vara här också. Det är skitkul att ha dig här. Ja, spännande. Eller hur? Vem är du på 30 sekunder? På 30 sekunder är jag väl passionerad, intresserad och ganska öppen. Sen om man frågar min flickvän så skulle hon tycka att det finns en typ av komplexitet i min personlighet också. Okej. Men i övrigt ganska positivt lagd och nyfiken på livet och vad som är möjligt liksom. Det skulle jag säga. Skön snubbe. Ja, hyfsat. Jag försöker. Jag Nice. strävar mot det. Och du är ju den forna terapeuten, säger man så? Skulle man kunna säga. Jag har ju jobbat många år med klinisk psykoterapi innan jag började jobba mer med coachning och profilera mig mot en målgrupp som jag tyckte var inspirerande att jobba mot. Liksom. Men jag är utbildad i både psykodynamisk terapi och KBT och ACT som är olika typer av psykoterapitraditioner då, som man kan gå och utbilda sig till. Så att det är samma utbildningsgrad som psykolog. Men jag upptäckte ganska snabbt att jobba inom ett liksom visst specifikt ramverk, det är lite för trångt för mig. Jag behöver hitta min egen röst och det jag själv tror på med de erfarenheterna jag drar, både i min egen personliga utveckling men också de människor jag mött på genom åren. Sen använder jag mig i väldigt hög grad av terapeutiska metoder som coach idag. Och tycker det finns många användningsbara liksom, perspektiv från både KBT och den psykodynamiska traditionen för att förstå mänskligt fungerande. Jag bara flickar in där. Vilka personer är det du coachar? Jag skulle säga att målgruppen framförallt är ju människor som vill någonting med sina liv och som har en viss nivå av ambition. Så att det kan både vara entreprenörer, kan vara ledare, jag har jobbat med fotbollsproffs, men jag jobbar också med klienter som är i en situation som de vill göra bättre på olika sätt. Men i mycket mindre utsträckning idag är det ju liksom depressioner, ångesttillstånd och utmattningssyndrom som det var mer av förr. Även om det finns inslag av det ibland. Nu handlar det i större utsträckning om självförverkligande. Men det är för att du har riktat om din target group lite grann, vilka du jobbar med? Ja, skulle jag säga. Och vad som liksom för mig har varit betydande att ändra i min personlighet och vad jag själv har velat självförverkliga. Så det handlar om någon slags attraktionslag tror jag också. Jag har inte försökt nischa mig mot en viss målgrupp, utan jag har bara hittat ett sätt att kanske liksom paketera min tjänst som gör att den attraherar en viss typ av kundgrupp, absolut. Men så länge man är nyfiken och öppen på vad man kan göra bättre med sitt liv och sin karriär och sitt välmående, så är jag öppen för ett samarbete. Liksom. Så har jag försökt bygga min affärsmodell. Liksom. Och vad som gör att det känns inspirerande att få jobba med det jag gör. Och de här personerna som du coachar eller föreläser hos, du skrev ju tidigare till mig att det är ofta personer som kanske känner någon typ av att de har satt ribban lite för högt för att klara av det själv och behöver en liten morot eller motivation eller en liten hjälp för att staka ut rätt typ av väg till sina mål. Kan du berätta lite grann om de problemen och hinder som är på kartan ofta i de samtalen? Men jag skulle säga att problemen kommer alltid tillbaka oavsett vad kontaktorsaken till mig är. Eller hur man formulerar ett problem till mig. Så kommer vi alltid tillbaka till att det handlar om känslomässiga och relationella mönster. Oavsett om du ska bygga ett bolag eller om det är så att du vill må bättre eller om det är så att du behöver manifestera någonting du vill i större utsträckning, så brukar det ofta komma tillbaka till att det är relationer du mycket behöver jobba med. Och anledningen till det är för att vi till stor utsträckning är våra relationer. Alltså vårt välmående styrs i väldigt stor utsträckning av vilken omgivning vi har liksom, och vart vi kommer ifrån. Sen har du såklart en relation till dig själv, men den är ju också väldigt mycket baserad på de relationer du har haft i ditt liv. Det man i psykoanalysen brukar prata om, man har internaliserat då olika typer av tankar och känslor.
Det kan du säkert upptäcka själv om du ibland sitter och mediterar eller bara är med dig själv, så kan du ju höra olika röster i dig eller tankar i dig som man börjar fundera på, vems röst och vems känsla egentligen är det här? Är det här någonting som har installerats i mig eller programmerats då? Eller är det någonting jag har snappat upp från något annat håll? Eller är det från en mer genuin plats i mig själv? För det är här vi börjar liksom bli, det är här det börjar bli intressant när man jobbar med psykologi, oavsett om man jobbar som psykolog eller coach, är hur får jag någon att sitta så här, att göra en förflyttning? Alltså vad är det som krävs i kommunikationen för att vi ska kunna komma dit? Hur ska jag kunna få det att gå från A till B? Och många gånger handlar det om en typ av navigering. Om jag kan komma till den platsen i dig där du gör mer av det du vet att du behöver göra, då får vi hävstång liksom. Så frågan är, hur kommer vi dit? Och vad är det som ligger däremellan? Jag tänker, du pratar om förflyttningen här. Ja. Är individen medveten om vilka mål som hen vill nå till generellt sett, eller är det också lite flummigt? Ja, men det är en bra frågeställning eller ett perspektiv på det. En stor del vad jag också hjälper till med i ett samtal är just att sortera ut människor. Jag skulle säga att de flesta av oss har det ganska ostädat i våra liv. Så att en del blir då att så här, hur jobbar jag med kartläggning och hur börjar jag med att liksom sortera ut och skilja på saker. För det skulle jag säga att många har svårt med. Att skilja på vad som bara är min rädsla och vad som är verklighet. Vad som är vad, och att titta på det i större utsträckning för att få ett bättre fokus på vad kan jag påverka för att göra någonting bättre. Och vilka aktiviteter är det jag faktiskt behöver ägna mig mer åt för att faktiskt ta mig närmare ditåt jag vill. Jag skulle säga att många, om man inte har ett tydligt mål eller en tydlig vision eller en riktning med sitt liv, gör en massa saker för att det känns bra. Speciellt om man är högpresterande. Men det är en känslomässig komponent. Det man ofta vill då är ju att få ut i verkligheten också i form av effektivitet. Men då handlar det om att bara liksom fylla schemat egentligen för att inte känna efter riktigt kanske, eller? Ja, och framförallt för att inte få känna sig otillräcklig. Ja. Och för att inte känna sig dålig. Så länge jag upprätthåller mig med väldigt mycket aktiviteter och bara gör saker, så känner jag mig åtminstone bra. För det vill inte betyda att du gör saker någonting bra. Jag hade ett jätteintressant one-to-one möte igår med en klient som hade tävlat på ganska hög elitnivå inom idrott. Och då hade den här coachen sagt till henne att så här, jag har aldrig någonsin sett någon träna så hårt och så många timmar men samtidigt få så dåligt utfall och så dåliga resultat på det du gör. Och anledningen till det är ju för att man har tränat på fel saker. Så man måste börja träna på rätt saker. Det handlar inte alltid om kvantitet. Det handlar mer om kvalitet och vad du gör. Liksom. Jag tänker gällande högpresterande individer och liksom utbrändhet och stress och den typen. Det finns ju någon typ av sån här grit-mentalitet kanske bland många, kanske yngre entreprenörer som säger, ja men fan jag ska jobba 10, 12, 14, 18 timmar per dygn. Gå upp 4 på morgonen. Ja men exakt, och ändå så är det kanske inte superfokuserat, och vilka åtgärder eller vilka tasks är det faktiskt som har bäst hävstång, som ger mig liksom bäst skjuts framåt. Verkligen. Och framförallt underskattar man ju det man kan uppnå på lång sikt. Eller hur? Så att vi har inte tålamod, speciellt i dagens kultur med alla våra digitala verktyg, allt är en knapptryckning bort. Då har vi ju den förväntan. Så att det handlar mycket om förväntan också när vi kommer till, byter jag spår lite grann här, men bara för att associera till någonting. Om vi har en positiv förväntan men får ett negativt utfall, så känner vi det som ett nederlag och kan bli ganska nedstämda av det. Om vi har negativ förväntan och får ett positivt utfall blir vi lyckliga. Så att det handlar mycket om den förväntan man har på sig själv och vad man kan åstadkomma. Och kanske inte överskatta det här kortsiktiga arbetet i för stor utsträckning. Och då tänka att jag ska klämma in 14 timmar per dag för då ska jag komma dit Elon Musk är. Ja, men jag tror att kvantitet kan ju komma när man väl har grunderna på plats. Det är precis på samma sätt som på ett gym. Ja, människor som kan lyfta väldigt tunga vikter och göra det väldigt många gånger har ju byggt upp en väldigt stark bas i sig själv. Och de vet exakt vad de gör. Och framförallt
För det är det här elitidrottare vet bättre än människor i näringslivet. Återhämtning. Och jag tror inte Elon Musk tränar, jobbar 14 timmar per dygn. Det är ju liksom någonting han säger. Just det. Men som alla entreprenörer så tänker man ju naturligtvis på problemlösning dygnet runt. Så att om man vill så kan man ju säga att man jobbar dygnet runt. Men det betyder inte att du sitter i möten i 14 timmar. Verkligen. Så att det där är ju också superviktigt. När det kommer till liksom rädslor som du var inne på och liksom kanske osäkerheter och sådär. Finns det någon röd tråd i förhållande till de problem och hinder som du har sett i dina samtal? Ja, men röda tråden för mig är att vi alla delar det på något sätt för att börja där någonstans. Det vill säga, våra hjärnor är ju utvecklade för att få oss att överleva, inte för att få oss att känna oss lyckliga. Det är ju liksom grunden i det här med ångestproblematik, eller att vi känner oss rädda eller stressade. Så att den röda tråden går i att vi alla har det. Sen har vi olika skäl, eller vi har olika, vad ska man säga, versioner av rädsla och stress och oro. Är det berättelser som du som är psykoterapeut, är det berättelser vi berättar för oss själva som vi då tror på? Eller hur skulle du definiera det? Många hävdar ju att det är så. Och på ett sätt är det ju så. Men vad vi ofta, tror jag, är medvetna om, det är hur det känns i våra kroppar. Det vill säga att det finns så mycket som också är lagrat i kroppen i form av frekvenser. Vad vi har upplevt. Och så har det fastnat känslomässiga upplevelser i vår kropp. Som gör att det drar ihop energin istället för frigör den. Liksom. Så att en stor del när man jobbar i psykoterapi med mer djuplodande terapeutiska processer, då jobbar man ju mer med kroppen än med huvudet. Att i samtalet med dig försöka känna in vad är det faktiskt du känner när du pratar om de här sakerna. Och lägga fokuset på där du känner känslan och utforska den därifrån snarare än att bara göra det kognitivt eller intellektuellt. Så det är väl också en röd tråd i känslor. Känslor sitter inte i huvudet, de sitter i kroppen. Trauma framförallt sitter inte i ditt huvud, det sitter i din kropp. Sen absolut, hur hjärnan gör en tolkning av den kroppsliga och fysiologiska reaktionen på en känsla, det blir ju ofta till en berättelse. Det vill säga hur hjärnan tolkar informationen. Så att det vi gör i traumabearbetning till exempel då, eller vi kan även göra det när vi jobbar med coachning också, det är att få en synkronisering mellan ditt intellektuella vuxna jag som lever här och nu och den gamla känslan som har fastnat men som fortfarande finns här och nu. Och då kan du verklighetspröva känslan. Så när du går till känslan, checkar vad den säger och sen vad ditt intellekt säger, så kan du få en integration där. Det brukar i sin tur göra att du släcker ner känslan eller förstår den på ett annat sätt. Kan man lita på känslan? Ja, i väldigt hög utsträckning tycker jag att man kan lita på sina känslor. Samtidigt är det ju det du inte heller kan göra. För det är ju just att kunna integrera, att kunna reflektera över dina känslor som är själva skillen. Att bara gå på att jag går på min magkänsla är ju ingen bra devis för ett bra liv. Då gör man väl det som för stunden är kul eller skönt kanske? Eller? Ja, eller så skulle man också, ja precis, och kanske undvika i väldigt hög utsträckning det du egentligen skulle vilja göra för att det är läskigt. Så att det här med magkänsla är en väldigt trixig liksom, grej. Vad är intuition och vad är faktiskt bara rädsla? Eller vad är ibland, så att säga, ett driv i dig på tal om utmattning och stress där du faktiskt inte ska lyssna in dina känslor? Men är det i så fall balansen mellan det mer liksom kritiskt tänkande vuxna jaget då, och det lite mer gamla animaliska känslosystemet är liksom, det är där någonstans i skärpunkten som man behöver lösa knutarna för att komma vidare på sin resa, eller? Ja, för nu pratar vi om själva en bearbetning och en förändringsprocess man kan göra i ett liksom, coachning eller terapisamtal. Det jag har försökt att göra nu för tiden, till skillnad från hur jag jobbade som terapeut, är ju hur kan vi staka ut en strategi för dig och börja se hur din psykologi också är manifesterad i hela din verklighet och faktiskt gå ut och göra förändringen även externt.
För om du gör förändring externt får du en förändring internt. Om du gör en förändring internt kan du få förändring externt. Så vi kan börja åt båda håll. Och jag brukar liksom föredra att göra det åt båda håll samtidigt, för du får större effekt av det. Det jag vill komma till är att anledningen många gånger till att du sitter fast är ju absolut för att du sitter fast i din självbild. Men det är också på grund av att du är så investerad i ditt liksom, nuvarande liv, så att du är fast i dina mönster som gör att du sitter fast i ditt känslomönster också. Så det man ofta kommer behöva göra för att få en liksom, långtgående förändring med sig själv, det är att också gå ut och göra förändringen i verkligheten. Och det brukar handla många gånger om vilka relationer du har och vad du faktiskt fyller din kalender med. Och hur väl tar du hand om dig själv. Och hur blir du, jag jobbar ofta med människor som är ganska starka i självförtroende men är lite svagare i självkänsla. Och anledningen till det är för att man har kompenserat sin bristande självkänsla genom prestationer. Och vad är utmaningen då? Jo, det är ju ofta att bli bättre på att kommunicera sina behov. Och att förstå sitt eget värde bortom prestationer. Så det är också ett sätt att läka, vill jag komma till. Att vi kan läka i den här typen av samtal. Men hävstång får vi också om du kan förstå det samspelet vi har och applicera det i fler kontexter. Och bli bättre på att förstå dig själv och ditt liksom interpersonella jag själv med andra situationer. När det kommer till relationer så kan det väl vara så att många högpresterande människor kanske lägger vissa relationer åt sidan för att fokusera på att driva upp sin verksamhet, sitt företag eller sin karriär eller vad det kan tänkas vara. Finns det någon insikt som du har eller någon gemensam nämnare för de här individerna som du skulle kunna ge som en läxa eller liksom handfast tips? Jag skulle säga att så här, om du är en högpresterande individ, du har kommit ganska långt i din karriär, så du har tjänat en del pengar, du har åstadkommit en hel del saker, men fortfarande inte känner dig lycklig. Alltså, då är det ett ganska stort problem. Alltså, jag kan ju förstå att man inte känner sig lycklig om man inte har åstadkommit någonting. Man är fattig och man har inga bra relationer omkring sig. Och liksom där. Då finns det en rimlighet till varför du känner dig nedstämd. Men om du har allt det där och känner dig nedstämd, då är du ganska screwed. Så vad vi vill komma till då är, hur kan vi dra ner din ambitionsnivå så att du faktiskt kan gå i mål på saker. Du kan börja uppskatta dem. Dina förväntningar, att dra ner även dem och liksom utöva tacksamhet för det du redan har. Och kanske skära ner så att du kan hitta fokus på det du har rakt framför dig. Så att det blir mer lustfyllt att faktiskt göra det du gör bra. Men för att komma tillbaka till din fråga. Jag tror att många behöver fokusera mer på de nära relationer de har omkring sig och förvalta dem i större utsträckning. Och använda sina pengar till någonting som faktiskt gör dig lyckligare. Och vad gör oss ofta lyckliga? Ja, men det är när vi har bra och hälsosamma relationer omkring oss och när vi mår bra och tar hand om oss själva och känner att vi har en work-life balance liksom. Och såklart, man kan ju vara olycklig trots att man har allt det. Och då är det väl någonting som sitter fast i oss som man kanske kan behöva hjälp med att frigöra på något sätt. Men det känns ju som det finns olika faser i ens liv också när man går igenom så att säga mer kanske hitta balans respektive gå in i grit mode. Var på en intressant föreläsning igår med många yngre entreprenörer exempelvis. Och då var det ju verkligen så här, nej men balans är inte fokus just nu utan nu är det liksom, nu ska vi jobba. Ja. Och har man, jag menar, då kan man ju också känna någon typ av jävlar anamma, kanske någon typ av lycka i stunden i att okej, jag gör det här som jag har satt mig till att göra liksom. Men det är väl efter det kanske när man börjar nå, som du var inne på, sina mål som man börjar kanske eventuellt känna någon tomhet då. Vad gör man nu då? Verkligen, för hjärnan är konstruerad så, eller hur? Du sätter upp ett mål, du uppnår det, du får resultat på det, du är glad och lycklig en vecka, sen hittar du på nya. Så, men att sänka sina mål där, går inte det lite så här, om man nu har en drivkraft, alltså, går inte det lite emot det? Kan man inte bli lite olycklig på grund av det? Att fan, jag tror jag har högre potential
men jag har satt de här låga målen och så tappar man det där tacksamhetsmässigt. Verkligen, men jag tror att det handlar om att om du sätter en ambitionsnivå som du inte lever upp till så sviker du dig själv gång på gång. Och du kan inte gå i mål på de mål du sätter om du sätter dem för högt. Så att det handlar många gånger om att så här, faktiskt åstadkomma saker på riktigt. Och då är det inget problem. Så du kan ju en vision om någonting, det vill säga en mer långsiktig målsättning om vem du vill bli och vad du vill liksom åstadkomma. Och så kan du ha massa delmål på vägen. Många gånger hjälper jag klienter med också göra just den delen. Att så här, vi sätter upp en vision för någonting. Och hur ser vägen ut för att komma dit. Och bryta ner det i mindre steg. Så att du faktiskt ganska tidigt börjar få en aktivitet mot. Och en rörelse mot visionen. Så att du inte liksom tar för stora tuggor. För då blir det ofta för svårt. Och då handlingsförlamar vi ofta oss själva på något sätt. Precis som på gymmet, om det blir för tungt eller gör för ont, då kommer vi tappa motivation till att vilja fortsätta komma dit. Och det är trägen som vinner. Så att man kan ha hur stora mål som helst och det är nog bra att ha ambitioner i sitt liv. Och varför är det bra? Jo, för att det skapar motivation i oss. Vi har ett mission med våra liv. Det känns meningsfullt att ha målsättning. Så vi bör ha målsättning, men måste också kunna skilja på vad är ett mål som bara jag strävar efter för att få ett visst typ av resultat, och vad är ett mål jag sätter för att det tvingar fram den bästa versionen hos mig själv. För det är därför vi bör sätta mål. Och om du gör någonting som är väldigt värdefullt och du blir en väldigt värdefull person, så kan du få betalt för det. Förhoppningsvis har du gjort någonting bra för dig själv, för andra och världen, och samtidigt kan tjäna pengar på det. Om du gör det så tror jag att det är väldigt svårt att känna sig olycklig. Om du dessutom ser till att du sover 8 timmar per natt, äter hyfsat bra, har regelbundna rutiner och ganska hälsosamma relationer omkring dig. Gör du alla de där sakerna så är det ganska svårt att må dåligt. Jag tror det. Men det är jätteintressant just det här med det långsiktiga målet eller visionen för framtiden. Att sätta det högt, liksom den här klassiska aim for the stars and land on the moon-aktiga. Liksom. Men sen också att du delar upp det så att du har dina rutiner, du har dina habits, du har det här är det som jag måste göra day to day. För precis som du säger, jag menar, saker tar tid. Men man ska skapa nytt också. Verkligen. Och apropå liksom, nu är det ju februari. Januari är månaden när alla börjar på gymmet och ska träna. Har man målbilden att man ska bli liksom Arnold Schwarzenegger fram till sommaren här, så kanske man tappar hoppet ganska snabbt. Liksom. Istället för att bara ha den här rutinen då. Jag gör mina 10 biceps curl, jag gör min bänkpress. Och du kommer ju se en pytteliten, marginell skillnad initialt. Men det är exakt samma sak, du stackar det liksom. Men du kommer in på en väldigt intressant grej, tycker jag. Som handlar om, istället för att ha fokus på karriärstitlar och stålar vad du ska åstadkomma, fokusera på vad du kan göra så bra som möjligt istället. Titta på vad är du bra, vad inspireras du av, vad skulle du vilja göra mer av. Och så gör du mer av det. Och fokusera bara på hur gör jag det här bättre. Om du bara har det i fokus så kommer du komma ganska långt. Liksom. För du kommer skapa ett värde som du sen absolut kan få betalt för. Jag tror problemet är att vi lätt frestas som människor att börja titta på vad ska det här ge mig? Vad ska jag få för typ av berömmelse, erkännande, pengar eller befordran för att jag gör de här sakerna? Så vi är ganska sugna på att få det här dopaminet till oss. Eller vi är drivna av det. Och disciplinen kommer ju att göra saker ibland som vi faktiskt inte känner för att vi vet att på längre sikt så kan vi få en ännu större belöning. Så vi har det här marshmallow-testet som man gjorde, som ett antal psykologer gjorde, jag vet inte när det var i tiden, men då tittar man på barn då, som man sen följde upp studier på som vuxna. Och så hittar man skillnader på de här barnen, vad de gjorde i det här testet som gjorde att de som vuxna blev mer eller mindre framgångsrika. Och de barnen som blev mer framgångsrika som vuxna var de som kunde vänta på sin belöning. Så man ställde ut en marshmallow och så sa man till barnet, vi går ut från rummet nu och så kommer vi tillbaka om 5 minuter. Har du inte ätit upp den här marshmallowen så får du 3 till. Och de barnen som klarar att sitta och vänta på en större belöning, de visade sig ha större framgång i livet sen som vuxna än de som inte kunde sitta och vänta. De tog marshmallowen och sen när de kom in så fick de ingenting mer liksom.
Så att det finns någonting i det där att ha härbärgeringskapacitet på något sätt. Att kunna disciplinera sig och ha uthållighet och förstå the greater good liksom. Med vad som Delayed kan komma. gratification, vad heter det på svenska? Ja, precis. Att, jag vet inte vad den svenska Finns definitionen det någon skulle vara. svensk jämförelse? Ja, nej men alltså trägen vinner finns det något ordspråk som heter, tänker jag. Men verkligen så. Lycka nämnde du tidigare. Ja. Är det något att sträva efter? Jag skulle säga att ha ett välmående, att ha en mindre mängd negativa känslor och sträva mot att ha en större mängd positiva känslor. Att känna att det du gör är meningsfullt är på något sätt för mig definitionen av lycka. För att lycka i vår kultur är definierat som de här korta episoderna av stark liksom glädje eller liksom energi eller när allting känns rätt. Och det har vi alla delar av i vårt liv när vi kommer dit. Men att sträva till de statesen i oss själva eller till de tillstånden i oss själva tror jag gör att vi biter oss själva i svansen liksom. Så att fokusera på att göra ditt liv där du kan känna tacksamhet och uppskattning i större utsträckning och kärlek till ditt liv och tillfredsställelse och nöjdhet. Att börja där någonstans och se hur långt det tar dig. Mm. Det tror jag är en ganska bra fokusering för det är lättare att också definiera i praktiken hur jag kommer dit. Mm. En lycka som för många inte ens är ett definierat begrepp. Så går vi runt, för då kommer vi tillbaka till det jag pratade om tidigare i podden. Om vi har en positiv förväntan och får ett negativt utfall så blir vi deprimerade. Har vi ett negativ förväntan med ett positivt utfall blir vi ofta lyckliga. Eller vi får en glädje av det liksom. Så det handlar mycket om våra förväntningar också. Vilka förväntningar vi ställer på livet och är de rimliga liksom. Så att jag skulle säga en bättre strävan är väl så här, men dra ner dina förväntningar och försök känna uppskattning och tacksam för det du redan har. Det behöver inte betyda att du ska nöja dig med det du har. Mm. Du kan fortsätta ha en drivkraft eller en målsättning eller en ambition som du går efter. För det som vi också pratade om tidigare, det sätter ju ändå in energi i dig. För en del till att känna oss lyckliga då är ju att känna att vi växer. Mm. För när vi växer så känner vi att vi har energi. Och liv är energi. Och är vi höga på energi, är vi ganska höga på livet. Och det ska kanske många uttrycka som lycka. Som en definition av lycka. Men för att kunna växa så behöver vi ju, eller där vi växer är ju ofta i vila. Muskler växer ju i vila. Sen behöver de triggers, det vill säga motstånd eller brytas ner för att sen kunna få växa i vila. Men det där tror jag är en komponent som många glömmer bort. Man tänker att bara ju mer jag strävar, ju mer jag tar i, ju mer jag vill, liksom, ju mer jag driver mig själv, liksom, ju närmare kommer jag komma den här visionen av lycka. Nirvana. Verkligen. Ja, man kan ju inte gå omkring och vara så att säga hög då hela tiden som du använder som ord. Nej, men jag tror... Det går ju inte. Verkligen inte. Men det är nog klokt att vi inte går runt och är höga ständigt. För att det finns en onykterhet i det på något sätt. Där vi inte ser livet riktigt med klarhet. Mm. Men verkligen den definitionen, det perspektivet tycker jag är viktigt att ta in. Att så här, jag behöver ha någonting som gör att jag fortsätter växa. Mm. Men där jag växer är i vila. Jag pratade med en serieentreprenör som har startat 8 bolag och kommer fram till nu då på senare år att han ska bara driva ett i taget. Mm. Men han sa ju också, för att han pratade med en yngre person som inte hade startat företag. Mm. Och jag stod bredvid och lyssnade lite grann. Och liksom, den yngre personen frågade då, men hur blir jag lycklig i princip? Mm.
Och den här serieentreprenören sa att nej, men alltså man är ju samma person. Liksom som man är före och efter och under tiden på resan egentligen. Ja. Och då är det ju precis så att men det är personen man behöver jobba på snarare än liksom att hitta det här den här externa bekräftelsen om att man har nått någonstans och om man har nått det här målet. För målen flyttas ju hela tiden. Ja. Så att den här personen som är 20 och den här personen som är 40, om det är samma person så har de ju samma hål att fylla i hjärtat om man så vill då. Eller hjärnan då. Ja. Men jag tyckte den diskussionen var intressant. Verkligen. För som en ung person så söker man ju liksom, okej, hur ska jag bli lycklig? Ja. Vad har du för input kring det? Men till det vi pratade om tidigare om målsättning. Om varför man sätter mål. Du sätter mål för att det tvingar fram den bästa versionen av dig själv. Så att jag sätter ett jättestort mål. Så att det nästan skrämmer mig. Jag får svindel av den målsättningen. Men samtidigt känner jag mig jävligt taggad på att fan, det kanske är möjligt. Det skapar inspiration. Och vad gör vi med den inspirationen? Ja, vi kan bara hitta motivation till vad behöver jag börja bli nyfiken på. Vad är det jag behöver lära mig och vad är det jag behöver göra för att kunna komma dit? Alltså det är ju hjältedådet i vårt liv. Det är ju på något sätt det som frambringar en känsla av energi och spänning i bröstkorgen. För då kommer vi också tillbaka till den röda tråden som du pratade om. Ångest, stress och oro. Hur kan vi börja omkontextualisera de känslorna? Så att de känslorna är snarare drivkraft snarare än ett problem. För det är intressant det här med ångest och spänning till exempel. Hur du kan stå och prata inför en grupp människor och känna att det är fel att känna ångest eller stress i bröstkorgen. Men du kan sitta i en karusell på Gröna Lund och känna att det är helt rätt att känna den känslan. Men det är samma känsla. Det handlar bara om din förväntning på känslan och din nivå av acceptans till känslan. Jag förväntar mig att känna så när jag sitter i karusellen på Gröna Lund. Men jag förväntar mig inte att jag ska känna så när jag står och pratar inför folk. Så det handlar mycket om hur blir jag duktig på vägen mot lycka eller vägen mot välmående eller vägen mot det här de här unga entreprenörerna då har pratat om. Det är att bli duktig på att kunna hantera sin inre värld. Och du kommer behöva bli bättre på det ju mer du tar dig an i livet. Ju mer du är utanför comfort zone, ju mer stress kommer du ha i systemet. Då behöver du bli bättre på hur du tar hand om din stress och förstår dina signaler, förstår dina behov och drivkrafter. Om du blir bättre på att förstå det, då kan du belasta dig själv väldigt hårt. Det är därför vi ser människor som belastar sig så hårt under så många år men aldrig går in i väggen. Och jag har träffat på människor som jobbar 35 timmar i veckan och inte har så mycket annat förutom det och ändå smäller in i väggen och aldrig kommer därifrån. Vad beror det på? Ja, exakt. Vad beror det på? Vad har vi för verktyg eller liksom allmängiltiga lärdomar som vi kan förmedla till lyssnaren? Stress uppkommer i skedet när du känner att du ligger efter med saker. Du sätter upp återigen saker som du inte når upp till, som gör att det driver igång någonting i dig som gör att du känner att du har bråttom, och när du får bråttom, du blir stressad, så får du svårt att prioritera. Och när du inte kan prioritera kan du inte fokusera. När du inte kan fokusera kan du heller inte förstå vad som händer med dig, vad dina signaler säger. Och du känner hela tiden att du bara hamnar efter. Och helt plötsligt är du bara uppe i en, vad ska man säga, energi som bara förbrukar din energi, men det tar dig ingenstans alls. Så det är liksom det extrema exemplet på, men vart vi ändå har något kontinuum i den här diskussionen om hur ska jag bli bättre på att hantera och förstå mina känslomässiga mönster och mina relationer. Och framförallt absolut relationen till mig själv. När det kommer till just prioritering och stresshantering och sådär, så jag som har många järn i elden har ibland väldigt, väldigt långa listor på saker som behöver göras. Ja. Och ibland blir man ju lite stressad, men jag kan hantera det hyggligt bra. Men det som jag har lite som mantra där. Här klipper vi bort, eller? Vi klipper bort det. Jag sa åt dem att vara tysta. Blooper. Ja, eller hur? De skulle bygga golv där. Det var ju trist. Ja.
Jo, men som jag skulle säga då, om man har en lång att göra-lista och känner sig stressad över det, just att kunna sätta en prioritering. Har man svårt att göra det själv, så liksom prata med någon då som har bättre koll på vad är det de facto som är higher leverage att utföra. Vad är det som man får mest kosmospoäng då, eller vad man nu vill kalla det för. Och bara tänka sig att fan, om jag har på min resa gjort någonting eller presterat någonting som är 1% bättre än igår, då har man ju ändå lyckats. Och allting utöver det är bonus. Och så som jag brukar tänka är liksom, jag brukar rangordna min lista efter det som är svårast eller viktigast först. Ja, det är grymt. Så man blir av med det. Liksom, är det shit, nu måste jag göra den här stora presentationen, jag måste göra det här, ta det här jobbiga samtalet. Ja, men då är det en liten dubbelstjärna att okej, börja där då. Ja. För då blir ju allting efter det också enkelt. Ja, såklart. I förhållande. Ja, du börjar med de tunga vikterna och så känns de lätta vikterna ännu lättare. Exakt. Ja. Verkligen. Är det något som fler skulle kunna använda, tror du? Eller? Det tror jag absolut. Men vad jag tror också, eftersom jag hela tiden pratar om att man ska ha en rimlig ambitionsnivå och på tal om listor. Ja, men skriver du för långa listor? Du kanske måste korta ner listan. Så att du återigen kan börja stryka på listan. Ja, det är för ju för väldigt... det kommer in på den 1%, eller hur? Ja, det är bättre att du gör 1% per dag än liksom 0% i flera dagar. Så gör du 50% efter 2 veckor. Men då skulle du egentligen ha gjort den här 1%. Ja, nu blev det fel ekvationen, förstår jag vill komma till. Att det handlar om det långsiktiga. Att det är trägen som vinner återigen. Och det här tycker jag är intressant med börsen till exempel. Du lär dig så mycket om livet och psykologin om att studera människor som är duktiga på investeringar. För någonstans är det handlar om. Så att tillbaka till lyckabegreppet eller att ha en hållbar prestation. Att diversifiera livet. Jag tänkte vi kan bara liksom flika in där i de som är duktiga på börsen. Det är ju liksom till stor del ränta på ränta-effekten. Ja, compounding. Eller hur? Och det är det som är liksom stort bidragande faktor till Warren Buffetts förmögenhet och så vidare. Ja. Där han tjänar väl, om jag minns siffrorna rätt, så var det 90% av hans förmögenhet ackumulerades efter han var 65 typ, eller någonting sånt där. Ja. Så att just liksom, får du 1% varje dag, det är ju sjukt bra egentligen ur det hänseendet. Och det är det som är så lätt att bli blind för, när man bara, men jag gjorde bara det här lilla. Ja, men alltså så länge du går i rätt riktning mot det här stora målet, så att du inte liksom bygger 1% till höger, 1% till vänster, 1% ditåt, 1% hitåt, utan du har ändå, okej, här är visionen, jag ska dit. Sen när jag når dit, det spelar faktiskt inte så jävla stor roll egentligen. Det är mer som en kompass, ser jag det som. Och däremellan kan du njuta av ditt liv, för du behöver inte känna dig stressad. Vad är han duktig på? Jag har säkert att riskeliminera. Hur gör man det? Man diversifierar. Så hur kan vi bli bättre på att diversifiera våra liv? De är extremt drivna. Och inte lägga alla ägg i en korg. Jag tror inte Warren Buffett diversifierar så jävla mycket. Han gör inte det? Okej. Han går mer all in, fast det han lägger sin tid på, det är väl läsa de här kvartalsrapporterna jävligt noggrant, va? Ja. Men det finns ju någonting i att följa på något sätt ett snitt som han vet gör att han på sikt ändå kommer gå vinnare ur det. Även om han blir omsprungen på 2-3 år, så vet att han kommer vinna på 10 år. Så det är det jag vill komma till. Att det handlar om en slags kalibrering och så här avvägning om att det måste finnas fler saker än en sak i mitt liv för att jag ska kunna känna mig lycklig, välmående och att livet känns meningsfullt. Och att jag ska kunna få en bra avkastning. Så att jag kan njuta av fler saker i livet än bara min karriär eller bara vad jag strävar efter eller bara mina målsättningar. Kan jag njuta i mina relationer? Kan jag njuta i mitt eget sällskap? Kan jag njuta av de här dagarna jag ändå inte liksom är i högsta liksom prestationskapacitet? Liksom. Det vill säga vi kommer in på självkänsla. Min nivå good enough. Livet är tillräckligt bra. Okej, jag skulle vilja ha så här hög avkastning, men jag får ändå mina 9%. Okej, men det kanske är någonting att fortsätta bygga vidare på där. För att se vart det tar oss liksom på sikt någonstans. Ja, alla har ju inte den här superhöga. Alltså det är väl ett personlighetsdrag på något sätt. Kanske en icke-nöjdhet eller så. Och sen så har du personer som kanske generellt sett är mer nöjda. Och bara vill liksom ha ett skönt liv liksom. Verkligen. Och den är väl viktig i vår kultur att också ha diskussion om att i dagens liksom klimat så är det ju mycket det du pratar om, det här grit, liksom mentaliteten.
Och jag tror att vi också måste också respektera vad människor sätter sina nivåer någonstans för livet. Så länge man sätter den nivå man vill ha, lever upp till, man kan känna sig nöjd och tacksam med det man har, så är det ganska bra. Och det här kan i vissa av mina klienter jättesvårt för när vi har diskussionen om att så här, men du, alla människor tycker inte att karriären är det mest meningsfulla i sina liv. Utan de tycker att det de har utanför jobbet är mer meningsfullt. Men de har ett jobb som de går till för att få liksom mat på bordet, och sen är det vad det är. Och det är okej, så länge man väljer sin livsstrategi. Och det här tror jag vi kommer in på någonting viktigt. Att människor, jag tror att många av oss inte har tänkt ut livet tillräckligt väl. Utan man tänker att jag lever mitt liv lite grann och så blir det bra som det blir. Så det finns en naivitet i det. Och speciellt i nära relationer, att vi är ofta bättre på att sköta om oss själva eller sköta våra arbetsuppgifter eller vår karriär, men sämre på att sköta om våra nära relationer. För att vi tror att de ska mer bara funka på något sätt. Att så länge vi bara är tillsammans så funkar det. Medan det krävs ju minst lika mycket jobb att få en relation att funka som att få ett företag att växa. Kanske till och med mer jobb, för det är nästan på ett sätt mer smärtsamt att få en relation att växa och funka än vad det är att få en business att göra det. För det är mer känslomässigt investerat. Jag tänker skilsmässostatistik kring högpresterare och entreprenörer. Finns det någon data på det? Om det är högre eller lägre än snittet? Finns det säkert. Och jag tycker det är liksom tragiskt ibland att höra på. Ibland när jag också har klienter vars partners själva är entreprenörer till exempel. Hur lätt man på något sätt, hur mycket lättare man har att, vad ska man säga, välja bort det för sin karriär. Och det är sånt jävla stort misstag. Man kanske tar det lite för givet i många fall då. Att okej, men bra, vi är gifta, eller ja, men den här kompisen, den har jag ju oavsett, istället för att, exakt, medan man är skitduktig kanske på att följa sitt CRM där, och ja, det ringer och kollar hur mår kunden. Ja. Kanske ska ha ett CRM då för sina privata kontakter också. Ja. Ish. Och så undrar man varför man känner sig tom. Ja, men exakt. Och liksom, återigen, om du har ett bra liv i liksom ditt privatliv, du har bra sex, du har bra passion, du har bra kärlek, ni har allt det där, då är det bara en energi du kan ta med dig sen innan du ringer upp dina kunder på ditt CRM. Så att jag tänker mycket på att jobba med någon slags rimlighet när vi har de här diskussionerna om vad är det faktiskt som får oss att må bra och känna att vi har en bra energi och känna att vi har en bra motivation. Och liksom, hög på energi är väl en ganska bra definition av lycka på något sätt. Och att ha ett fokus på det. För har du en bra energi, då kommer du göra bra i din karriär. Du kommer kunna göra bättre i dina relationer. Och du kommer må bättre i stort. För det här kommer vi in till beslutsfattande. Om du är i ett bra tillstånd så fattar du bättre beslut. Och det tar dig närmare dina målsättningar. Som i sin tur vill fortsätta. Absolut, jag håller med. Just liksom energin i hjärnan och i kroppen. Är ju superviktigt att man tar hand om. Apropå återhämtning, träning, du nämnde isbad, som du har snackat om tidigare kanske, jag vet inte. Men just att man hittar den här då, quote on quote, balansen eller vad det nu är, som gör att när man väl köttar på, då kan du gå in 200-300%. Då är du närvarande, då är du där och gör ditt bästa. Och samma sak när du är med dina barn, när du är med din fru, när du är med dina gamla kamrater eller vad det nu är för någonting. Att du kan vara närvarande i stunden där och faktiskt uppskatta det också. Verkligen. Om man har svårt för det, liksom, finns det någonting vi kan säga om tips där? Alltså ett rent praktiskt tips till att bli mer närvarande och fokuserad på det man faktiskt har rakt framför sig, oavsett om det är dina relationer eller dina arbetsuppgifter, är ju meditation. Det är ju liksom en teknik man kan börja träna sig upp i för att liksom få ett bättre resultat på just de egenskaperna. Men ett liksom bredare perspektiv. Jag tänkte bara kring meditation. Är det något som många av dina klienter gör eller som du rekommenderar till dem? Jag rekommenderar det en del. Men
det är mer filosofin bakom meditation jag försöker på något sätt återspegla i våra samtal och hur man skulle kunna på något sätt designa det i ett liv. För vi kommer in på återhämtning som ett mycket mer komplext begrepp än långpromenader och att checka in på Steam Hotel. För mig handlar ju återhämtning om delvis frågan, vad är det du måste återhämta ifrån? För vi bör också titta på, vad är det du investerar, vart är det du läcker energi någonstans? Just det. Och tyvärr är det ju så att människor i stor utsträckning läcker mer energi där de faktiskt borde samla energi. Det vill säga att de läcker som mest energi i sina privatliv och samlar energi eller får energi av sina karriärer. Ett bättre utfall hade varit att du faktiskt, där du läcker som mest, det vill säga i ditt familjeliv, det är där du borde liksom hitta på något sätt hitta en situation som gör att du samlar energi. Så där skulle jag vilja komma till det först, att börja titta på den frågeställningen. Det kan ju vara massa olika områden man känner att man läcker energi. Ja, men det känns ju också högst individuellt, för jag kan tänka mig att det också finns en motsatt personlighet som ger energi och tycker det är jobbigt på sitt jobb. Kanske man är på fel jobb då, vad vet jag. Verkligen. Och sen måste återhämta sig hemma. Verkligen. Där har du ju en jätteviktig del som många kommer till mig med nu. Med karriärsval, och man känner att man vill ta nya beslut i vilken roll och vilken bransch och vilka steg man ska ta vidare i sin karriär. För det är ofta att man känner att jag investerar så här mycket, jag vill de här sakerna, jag drivs av de här sakerna, men jag känner inte att jag får gehör av min arbetsgivare och mitt team för att kunna driva igenom de här grejerna. Och det är ju någonting som slukar enormt med energi. Absolut. Och vad är det man behöver göra då? Ja, om du inte kan påverka din verksamhet i den riktningen och den ambitionsnivå du själv har satt, måste du tyvärr byta arbetsplats. Precis som att du är en fotbollsspelare på division 3, men du spelar fotboll likt en spelare på division 1. Om du gör det klokt i att bli bättre på att bygga ditt personliga varumärke så att du kan sälja in dig till ett sånt team. För då får du också störst effekt både av dig själv, men också till människorna omkring dig kommer ju uppskatta dig i större utsträckning. Än när du är en fördriven person som ger och ger. Det skapar ju också otillräcklighetskänslor hos människor som inte är på den nivån. Så jag tror man gör väldigt klokt, för nu kommer vi tillbaka till relationer igen, eller hur? Att förstå, är jag på rätt plats i mitt liv? Omger jag mig med rätt typ av människor? Eller finns det någonting som glappar här? Och då gör man sig själv och andra människor och världen en större tjänst till att börja ransaka lite det där och kanske börja hitta relationer och kontexter som passar din attraktionslag då bättre. Din energi, din ambition, ditt typ av mindset liksom. Så det där är någonting som ganska många tyvärr kämpar med. Och tycker jag lägger ner för mycket tid och energi på det man faktiskt inte kan påverka. Det vill säga att den där gör inte som jag vill, den där tycker inte som jag, och jag lägger ner 100 timmar, de lägger bara ner 50 timmar. Och det drar enormt mycket energi. Istället för att titta på, men det är skitbra, du är jättedriven. Se till att använda den energin till att driva dig till någonting som faktiskt tar dig någonstans. För just nu slukar det bara energi. Och då kommer vi in på det här, man vet vad man har, men man vet inte vad man får liksom. Och det här kommer ju till nära relationer också. Ja, men lever vi i en relation som inte är bra, som vi kanske ska lämna, ja, då är det också ett arbete att jobba med. Hur man känner inför det. Och vilka förutsättningar som ens finns för att kunna lämna en relation. Men där tror jag också att många behöver jobba mer med sina relationer. Ska man tänka att det är slutet på relationen eller början på relationen? Om du tänker att det är början på relationen, så kanske du checkar in med dig själv igen där du faktiskt var då du en gång i tiden attraherade din partner. Så du ställer upp mer, du är mer positivt liksom inställd när ni ses. Du visar din uppskattning och tacksamhet. Så det handlar mycket om ett mindset också, eller hur? På att börja fokusera på, vem vill jag vara då? Och lägga ett större fokus på att faktiskt vara honom eller henne. Så det här är det vi jobbar i gestaltterapi med till exempel. Vad heter det? Gestalt, okej. Och NLP inom coachning jobbar med liknande grejer. Det handlar mycket om så här, jag är den här personen just nu, men jag skulle vilja vara honom. Och då kan du redan från och med idag börja agera som att du vore honom. Så du fejkar någonting until you make det. Just det. Och det är en ganska bra strategi, för ju mer du primar in det, ju mer du repeterar det, så är det som en muskel.
till slut kommer det inte bara vara en intellektuell process, utan det kommer börja sätta sig i känslorna och i kroppen. Du kommer börja känna dig som den här personen. Helt plötsligt är du den här personen. Och det är väl så vi har blivit personer till de vi är idag också på något sätt. Vi har sett förebilder, vi har sett hur andra människor gör, vi har inspirerats kring något och så har vi sökt oss mot det och bara varit nyfikna på hur blir man så där? Och så apar vi efter. Vi är mycket som papegojor som bara säger saker utan att alltid riktigt veta vad egentligen de här orden jag använder mig av egentligen betyder eller innebär på något sätt. Så att hur vi använder vårt språk och våra ord är också otroligt betydande kopplat till liksom vårt välmående och vilka vi är som människor och hur vi begriper saker och ting. Så lingvistik kan vara något jag har intresserat mig för väldigt mycket. För det har ju på något sätt varit det huvudsakliga verktyget och vad jag kan påverka med i mina samtal med mina klienter. Eller hur? Vi sitter här och pratar. Så har vi ett bord däremellan. Du kommer in vecka 1 och är deprimerad och vecka 8 kliver ut härifrån och är lycklig igen. Vad har hänt? Det är ju ett mysterium liksom på ett sätt. Det var många härliga vinklar här att smälta. Men jag tänkte vi var inne på relationerna här i början av resonemanget. Och just att, likt vi var inne på, att man kanske behöver ha någon typ av CRM då, göra en kartläggning som ett handfast tips eventuellt, ja, även om man gör det mentalt. Man kanske inte sitter i Excel och gör det här. Men ändå på något sätt att kartlägga vilka relationer är bra i den riktning som man är på väg. Ja. Och jag antar att det är en del av det jobbet som du då gör. Ja, för jag tänker att relationer, vad de innebär för oss är att de ger oss dynamik. Dynamik för mig gör att du hamnar i balans. Det vill säga, när du till exempel träffar en livspartner eller har vänner, så vill du inte alltid ha människor omkring dig som är precis som dig och tycker exakt likadant som dig och har samma temperament som dig. Du vill ha en liten skillnad. För den lilla skillnaden gör att du behöver hålla dig mer i schack. Och du hjälper den andra personen att hålla sig mer i schack. En annan definition på att hålla någon i schack är såklart att hålla varandra i balans. Det är därför vi har relationer. Jag är stark på det här, så du kan luta dig mot mig i de här sakerna. Men du är starkare än mig i de här sakerna, så då kan jag få luta lite mot dig när jag behöver det. Och så hittar vi en bra balans och som team blir vi starkare. Som i World of Warcraft ungefär. Som i World of Warcraft. Ja, men som i livet i stort och som civilisationen verkligen har tagit fram oss till att vara och fungera. Och i den gemenskapen så känner vi oss trygga. Och trygghet är en ganska bra foundation av känsla för att sen kunna ta nästa steg i liksom högre typer av frekvenser av känslor som kärlek, passion, energi, motivation och inspiration, alla de här delarna. Men vi behöver ha ett foundation som består av tillit och trygghet och förutsägbarhet någonstans. Vi börjar ju där. För när vi börjar där, då slutar vi överleva och börjar leva. Så att börja leva, det är kanske en bättre definition av lycka. Fake it till you make it var vi inne på. Just det. Och jag tänker att just att sätta då sina klä på sig den kostymen i den riktning som man vill. Och det jag ville komma till egentligen var väl mest om du har uppmärksammat att, för jag tänker, har du någon typ av diagnos, typ du är lite narcissistisk, du är lite halvpsykopatisk, det snackas ju mycket om att liksom många högt uppsatta kanske har vissa sådana typer av personlighetsstörningar om man så vill. Där det kanske finns det kanske är enklare då att klä på sig den kostymen, alltså ta stora kliv. Är det någonting som du har uppfattat i de diskussionerna som du har, eller det kanske är på en annan nivå, jag vet inte. Det sägs ju precis som du säger att människor i högre nivåer av så här beslutsfattande positioner inom näringslivet och så vidare skulle kunna ha så här narcissistiska traits på något sätt, eller personlighetsstörningar. Om man kommer in på själva liksom den mer medicinska definitionen av personlighetsstörning, så då är du inte särskilt välfungerande. Då har du väldigt svårt att ens sköta ett arbete eller ens kunna samarbeta med andra människor. Men jag tänker som på en Elon Musk-figur. Ja. Han har ju uppenbarligen liksom andra neurologiska tankesätt än många andra.
Han har ju någon typ av autismspektrum, skulle man Ja, kunna ja gissa. men exakt, vilket gör att liksom, ja, men, det kanske blir enklare för honom att liksom, saker bara rinner av honom. Om det inte går hans väg, då går han vidare. Liksom. Verkligen. Jo, men det finns ju en framgång i att ha sån typ av mindset eller en sån typ av arketyp. Att du värderar inte människors känslor så vansinnigt högt. Utan du är bättre på att titta på sakfrågor och vart vi ska någonstans och vad som ska åstadkommas och vad som faktiskt har sagts. Så på ett sätt kan man säga att de är mer verklighetsnära. För det är när vi blandar in våra känslor i för stor utsträckning som det kan bli väldigt luddigt liksom, med saker och ting. Så att jag tror absolut att för att kunna vara i en ledande position måste du fatta väldigt många viktiga beslut. Du behöver också ibland ta de där jobbiga samtalen som innebär att du behöver avskeda någon liksom, eller ge någon typ av uppsträckning, att så här, det vi åstadkommer här behöver du leva upp till i högre utsträckning och så vidare. Och vad behöver du plocka fram för att kunna vara bra på att ta sådana typer av samtal? Ja, det blir en intressant frågeställning om vad som utvecklas i dig för att kunna komma dit. Eller vad du redan hade som möjliggjorde att du kunde få en sån position. Men att rätt och slätt säga att de flesta som sitter på väldigt höga vd-poster skulle vara psykopater eller narcissister. Ja, det har jag inte sagt, utan det var väl mer så att säga, om man nu, apropå det vi var inne på tidigare också i samtalet, just att bemästra känslorna till förmån för det mer analytiskt tänkande. Då kan man ju tänka sig att Elon Musk som ett exempel på det här autistiska spektrat har han har en längre distans till känslorna på något sätt och en mer analytisk kapacitet. Ja. Vilket gör att, och det är väl lite också kanske definitionen i vissa led kring vissa av de här psykopatiska dragen kanske, eller narcissistiska dragen. Verkligen, typ. Absolut. Så det kan ju eventuellt vara en framgångsfaktor, men återigen då tillbaka till den här balansen i relationerna, så brukar det ju vara ganska mycket skilsmässor där bland den typen av personer också. Ja, men såklart. Och det är ju hela tiden balansen mellan att vara intellektuell och vara känslomässig. Och att det behöver finnas en integration i det. Och när du kan integrera, när distansen inte är så stor mellan vad som är ditt ego och vad som är världen eller kosmos i stort, om man skulle bli väldigt så här spirituella nu då. Där tror jag vi är närmare någonting som gör att vi känner att livet är på riktigt eller känns väldigt levande på något sätt. Och kopplat till det här med våra olikheter mentalt och som människor i relationer, så behövs ju de återigen för att spegla dynamiker. Och det är det vi har i ett framgångsrikt fotbollslag, till exempel i ett framgångsrikt team. Vi har olikheter. Om man bara går ut i naturen och tittar på hur den är skapt och hur kosmos har skapat naturen, så är den också återigen väldigt diversifierad. Och det skapar en synergi. Och i synergin finns någonting som lever. Så jag tycker det är intressant det här med att titta på vad som är skillnaden att överleva sitt liv och faktiskt leva det. Hur kan vi leva i stor utsträckning med det vi gör i vår business, och det jag har försökt åstadkomma med det jag gör i mitt företag. Liksom, det är ju att det här är min passion. Det känns meningsfullt att göra det jag gör. Och det innebär inte för mig särskilt ofta en så stor ansträngning på det sättet. Även om det finns liksom delar i mitt yrke som såklart är extremt utmanande. Men så länge det känns meningsfullt så kan jag gå med på de utmaningarna. Vi är tillbaka till förväntningarna. Jag förväntar mig att mitt liv kommer inte vara en rak, linjär liksom, kurva som innebär att jag är lycklig jämt. Utan det finns svängningar i det. Och det är svängningar som gör att det finns kontraster. I de här kontrasterna så gör det också att jag känner att mitt liv är levande på något sätt. Men vi behöver kunna gå med på att de här kontrasterna finns och förstå varför de finns just för oss. Så då är vi inne i tolkningen och storyn igen. Om jag kan se min egen story, att jag har själv valt att leva det här livet. Och det kommer innebära vissa kostnader och uppoffringar. Men i slutändan kändes det värt. Det känns värt att dö för det här livet. För att bli så jäkla kraftfulla. Så behöver vi hitta vår version av det. Så på något sätt är diskussionen vi har haft under podden här, det handlar ju mycket om att hitta din version av det, absolut. Men för att kunna hitta din version av det måste du vara brutalt ärlig mot dig själv. Om du inte kan vara brutalt ärlig, åtminstone ljug inte för dig själv. Och det här är ju ofta det som är svårt. För när vi ska börja prata om det du faktiskt vet, respektive vad du faktiskt gör, det är ju smärta många gånger. För vi vet oftast vad vi skulle kunna behöva göra mer eller mindre av för att faktiskt må bättre eller få en högre nivå av livskvalitet.
Men det kommer krävas uppoffringar. Det kommer krävas att vi måste gå emot vissa föreställningar eller rädslor hos oss själva. Och det är ofta en smärtsam process. Och vad gör människor i stor utsträckning? Jo, vi undviker smärta och dras till njutning. Och för att kunna växa måste vi vara mer i smärta. Precis som på gymmet. Det enda sättet att få dina muskler att växa, det är att ta i så att du smärtar ordentligt och sen vila så att de kan växa. Just det. Och den analogin kan vi överföra i massa andra kontexter mentalt i livet. Liksom, som handlar om hur du utmanar dig själv. Men för många som är vana med att vara utanför comfort zone, är att kliva in i comfort zone utanför comfort zone. Ja, just det. Och vad är då comfort zone? Jo, det är när du inte gör någonting till exempel. Alltså som är en otroligt underskattad aktivitet. Och det där går ju också i cykler, för att jag menar under perioder när det är intensivt. Jag menar det är ju lågkonjunktur, man får kavla upp armarna i många branscher och kötta på liksom. Och då att kunna ta sig den här stunden till då njutning eller liksom på en helg som högpresterande sitta, okej, nu ska vi kolla Netflix. Det kan ju bli stressfyllt alltså. Verkligen. Faktiskt. Ja, och då måste man börja hitta sin definition av återhämtning då. Så vad är mitt sätt? Man kan ju återhämta passivt och aktivt. Om du normalt sett är en väldigt driven och aktiv person, så kan du behöva hitta en mer aktiv typ av version av återhämtning snarare än passiva. Men varför inte pröva liksom? Och det är precis som allt annat, det är ju träning. Vad är det vi gör i mindfulness när vi går på vipassana eller håller på med liksom buddhistiska traditioner? Ja, det är ju att sitta och inte göra någonting. Ja, men då och det är enormt svårt. Ja, verkligen. Och få himlen fri från moln, eller vad man säger. Verkligen, du är klar. Och jag menar så här, det häftigaste man kan uppnå, som jag var inne i mycket när jag höll på med meditation på liksom lite högre nivåer. Jag har lugnat mig lite med meditationen nu, men det är när du kan känna fullständig lycka av att bara känna liksom luften strömma in genom dina näsborrar och sen lämna från samma plats. Och bara vara i den cirkulationen av välmående eller välbehag. Liksom. Och det är möjligt att nå med träning. Så det är ju också den extrema versionen av, vad ska man säga, att sänka ambitionerna och förväntningarna. Och bara sitta här och känna att fan, det är underbart att bara få leva. Det är underbart att jag kan se. Det är underbart att jag har mat på bordet varje dag. Det är underbart att jag har massa bra människor omkring mig. Det är underbart att jag ens har ett jobb att gå till. Det är underbart att vi inte har krig. Det är underbart med vintern, för jag kan dra iväg och åka skidor om jag vill. Alltså så här, att börja se möjligheten och se vad vi faktiskt har. Och inte bli så blinda och bara titta på vad är det jag saknar, vad är det jag vill ha mer av, vad är det som inte funkar, vad är det som är fel på världen, vad är det som är fel på mig, eller hur? Vi har sånt överdrivet fokus på allting som är fel. Och kan du börja bli bättre på att se vad du faktiskt har och fokusera på vad som finns möjligt där ute? Ja, det är en bra väg för att börja känna dig mer välmående och kanske närmare någonting i en definition av lycka. Du, nu börjar det låta lite som Thomas Di Leva. Och det för mig in på en kanske lite kontroversiell diskussion. Om man lyssnar på många amerikanska poddar, Huberman eller vilken som helst. I Sverige så är det väl mer kontroversiellt än utomlands. Men utifrån en liksom terapeutisk vinkel så används ju psykedelika, vad heter det, psilocybin, som väl är magiska svampar. Liksom hela entreprenörsgänget borta i Silicon Valley sitter och använder den här typen av, nu ska jag inte dra alla över en kam, men så att säga, där är det mainstream, har varit ett par år. Mikrodoserar eller tar sina ayahuasca-trippar för att kanske komma i nya tankebanor och utmana sina mönster. Vad har du för, liksom, utifrån din professionella erfarenhet, vad har du för tankar kring det i förhållande till att utveckla sig själv? Det är klart att du alltid kan dopa dig själv. Och det finns genvägar i livet. Men jag tror ju som allt annat i livet att du får ut en större glädje om du faktiskt lägger ner en effort på någonting. Där du känner att du har slitit för någonting. Du kan känna dig stolt över dig själv om du har lagt tid, investering, uppoffring och dedikering. Det i sig skapar ju liksom ytterligare hävstång på det du faktiskt vill uppnå. Sen finns det ju det medicinska landskapet om vi pratar om
väldigt komplex psykologisk problematik, eller du vet, du har haft en depression som du har försökt att behandla med mängder av olika terapiformer och mediciner och olika sätt för att liksom komma förbi det, men ingenting har funkat. Då är det väl underbart att även den medicinska utvecklingen går framåt och vi tittar på alternativa behandlingsalternativ. Men för gemene man, nej, du behöver inte gå på en svamptripp, och svamptrippen kommer i sig inte förändra någonting på sikt. Det kan förändra små delar i det, så gör det om du vill. Det är ju olagligt i Sverige fortfarande, så att man får väl åka någon annanstans. Lås ut för. Men att komma tillbaka till det vi har pratat om. Har man ens testat de här sakerna? Har man faktiskt börjat öppna upp lite mer till vad som faktiskt finns möjligt till att göra annorlunda för att få mitt liv lite bättre? Har man gett det den tid man faktiskt vet någonstans att man skulle behöva ge för att jag skulle kunna må bättre? För där kommer vi tillbaka till det du och jag pratade om tidigare. Att om du har alla de här sakerna på plats, så är det väldigt svårt för oss att må dåligt. Det vi börjar upptäcka när vi sitter i såna här typer av samtal med klienter, när du börjar göra närmare kartläggning om du faktiskt lever ditt liv, så börjar vi ganska snart hitta massa områden som inte funkar fullt ut. Och då måste vi börja lösa dem och inte ta en quick fix och tänka att men det handlar bara om mitt interna tillstånd, och så länge det är bra så kommer allting vara bra. Nu är inte jag en erfaren person kring de här ämnena, men det poppar ju upp i mainstream media mer och mer. Och jag har sett någon dokumentär om exempelvis, jag tror att det är Schweiz, där de utför terapeutiska sessioner med just psilocybin. Ja. Då ser jag ju inte det riktigt som att de dopar sig, utan mer att under kontrollerade former så kan de bryta destruktiva beteendemönster betydligt mer effektivt än genom enbart samtal. Och det är väl lite där som jag är nyfiken på, just liksom om var är vi i Sverige där? Har du någon insikt kring det? Ja, Karolinska institutet, psykologiska institutionen på Karolinska institutet vet jag har haft en forskningsgrupp på svamp i kombination med psykoterapi. Och jag tror att de har samma goda utfall som de har haft i övrig forskning kring just det där. Jag är inte jätteinsatt faktiskt på det psykedeliska fältet. Jag har kollat lite grann kring det. Så att du behöver göra allt det du behöver göra för att faktiskt få ditt liv bättre. Och skulle det vara en del av det, så kör liksom. Tyvärr är det väl bara så att jag har ju träffat en del människor omkring mig som har kört på just det spåret, och livet har efter några år inte blivit så mycket bättre för att mönstren lever kvar. Vi måste också börja bryta mönstren externt. Så det är klart att det finns en möjlighet att om du bryter dina interna mönster med hjälp av psykedeliska droger och terapier, så ökar ju chanserna markant till att du också kan börja bryta dem externt i ditt liv och göra det bättre. Men det är det här jag vill komma till. Mental träning och mental hälsa är inte permanent. Det är en konditionsaspekt av det. Så du behöver ständigt se till att du har ritualer, rutiner, strukturer, strategier för hur du ska hålla din mentala hälsa i balans. Och har du inte de sakerna på plats, det spelar ingen roll vad du gör för häftiga typer av terapier. Utan det är en kombination av de sakerna som gör dig kraftfull. Så att absolut, jag är väldigt öppen för att det finns alternativa behandlingsmetoder. Och det bör det finnas där ute. För det finns också människor som kanske har prövat det mesta men ingenting har funkat. Det är väl jättebra om man kan åka iväg och göra någon sån här session och sen frigöra sig. Jag menar, det psykedeliska droger gör det att det skapar en enorm liksom flexibilitet i det psykologiska systemet liksom. Neuroplasticitet är väl ett begrepp man har hört i samband med det här, va? Precis, att hjärnan är förändringsbenägen, det vill säga att den kan krympa och den kan växa liksom. Och det där är intressant, för det har man ju sett till exempel på människor som har levt länge och varit välmående. De har ett område i hjärnan som är större än på de som inte har gjort det. Och det området i hjärnan tränar du större när du gör mer av saker du faktiskt inte vill göra, som tar emot. Ja, men till exempel som att kallduscha. Till exempel som att gå emot någonting som känns kämpigt. Det vi ofta måste göra när vi tränar upp vår disciplin. Jag gör saker fast jag inte vill göra dem. Liksom. Och det belönar väl något centra i hjärnan. Liksom. Så det där är väldigt intressant. Men jag är absolut helt öppen för den vägen om man önskar gå den. Jag tycker bara att det är en intressant frågeställning med tanke på den politik och den kommunikation som vi är uppväxta med i det här landet. Verkligen. När man sneglar utanför rikets gränser. Ja. Så att jag slängde upp den där.
Ja. Ja. Ja, men den är bra. Jag gillar den. Och vi är ju ändå ett ganska logiskt och kritiskt, pragmatiskt folk i botten, som jag tror att när vi väl börjar samla in data från de länderna som utforskar de här områdena, så kommer vi väl eventuellt att uppgradera vår syn på det också så småningom. Även om vi inte är thought leaders i vårt land. Verkligen. Ett helt annat ämne. Du hade skrivit en artikel om det frånvarande ledarskapet på din sajt. Kan du berätta lite om det? Jag ska försöka komma ihåg själva artikeln när jag skrev den, men jag tänker kring ledarskap och självledarskap. Självledarskap är ett begrepp som har dykt upp rätt mycket nu på senaste åren. Ja. Jag hade ingen aning om vad det var för Ja. för ett tidigare samtal. Jag tycker man kan skilja på att vara chef och vara ledare. En chef är duktig på att delegera ansvar. En ledare är duktig på att vara en visionär och liksom visa vägen fram för sitt team liksom på något sätt. Och att vara ledare är en otroligt komplex process. För det börjar ju någonstans med att du är duktig på ditt eget självledarskap. Det vill säga, du har blivit så duktig på att förstå dina egna behov och hur du tillgodoser dem och blivit större och liksom starkare, som nu gör att du känner att du också kan bära andra människor i större utsträckning. Problemet tror jag vad många kanske ledare har, det är man har svårt att delegera bort ansvarsområden till andra, till sitt team. Som gör att man kliver in och kliver över kanske integritet som handlar om att lita på människor, att de är vuxna och kan klara att ta sig an uppgifter. Om vi bara ger dem tid och utrymme för att faktiskt göra så. Men då måste man också gå med på att det kanske inte går så snabbt och blir så bra som om du själv skulle ha gjort det. Men det är ju också hela grejen med ett bra ledarskap. Att du är den personen som frigör din tid så att du kan fortsätta vara den kreativa visionären för vart ni är på väg någonstans. Och så har du ditt team som jobbar för den målsättningen. Och ett frånvarande ledarskap som jag skrev om i den artikeln handlar också många gånger om att man behöver också hjälpa människor att få kvalificera sig för den roll eller för den lön eller för den ambition man själv har satt. Och kunna ta den typ av tuffa samtal som ibland handlar om att sätta gränser eller prata tydlighet eller att kunna prata om vad vi faktiskt gör här, vad man lever upp till och inte liksom. Så att, för där kommer vi tillbaka till igen. Ja, men jag vill komma till en chefsposition, en ledarskapsposition, för jag gillar att ta mycket ansvar. Och så tar vi på oss för mycket ansvar. Och när tar vi på oss för mycket ansvar, det är som vikterna på gymmet. Vi pallar inte att lyfta dem över tid. Vilket gör att vi börjar ducka för det vi egentligen skulle behöva ta ledarskap och ansvar för. Liksom. Så att kunna vara en ledare som är rak och tydlig och skärpt, men samtidigt empatisk. Det är en utmaning. Så att nu kommer jag inte exakt ihåg vad du snappade upp i den artikeln jag skrev. Men att finnas där och se och kunna prata om det jag ser. Det tror jag är ett mod man behöver för att inte vara en frånvarande ledare liksom. Som sitter på sitt kontor och gömmer sig. Utan vara där och kunna prata om vad som händer och vart vi ska och vilka förväntningar vi har liksom, på den här verksamheten och på varandra. Och våga ta den typen av kommunikation oftare. Jag kommer faktiskt inte ihåg om det var ur en positiv eller negativ bemärkelse som du myntade begreppet frånvarande ledarskap, men jag tror det var en positiv vinkel kring det just angående delegeringsaspekten. Ja. För jag tänker ju som vi i mitt team och i många andra team nu efter covid är det ju mycket remote-jobbande. Och för vissa strukturer så kan det vara rätt påfrestande och för vissa så blir det liksom oj vad bra allting blev nu helt plötsligt. Och sitter man hemma och jobbar så är det ju liksom, det blir en annan typ av ledarskap, en annan typ av kommunikation emellan de som är med i teamet och ledaren eller ledarna. Har vi några liksom, vad är en bra ledare utifrån de premisserna enligt vad du har snappat upp?
Men jag tror en bra ledare är någon som tror på sitt team och har tillit till sitt team. Men samtidigt kan vara den som samlar teamet när man ser att det vi gör funkar inte. Och våga trycka på vad det handlar om och inte vara rädd för konflikter. Liksom. Och inte vara rädd för att säga vad man ser och vad man känner. Utan vi kan ha ett ganska högt i tak-klimat när vi har våra diskussioner i teamet. Men det krävs ju enorma mängder mod och förtroende och commitment i teamet för att vi ska kunna ha så pass högt i tak i kommunikationen. Och detsamma gäller ju en parrelation. Eller hur? Vi måste kunna kommunicera, för det är det enda sättet hur vi kan koordinera oss själva. Och koordinera teamet blir på något sätt viktigt för hur vi tar oss framåt. Och att alla är införstådda med vart vi ska någonstans. Och är alla i teamet koordinerade på bästa möjliga sätt? Eller behöver vi liksom tänka om där ibland och vara öppna för det? Att det finns en nivå av flexibilitet och förändringsbenägenhet och så vidare. Där har du ju både det stora målet och intern kommunikation. Ja, precis. Och kunna ventilera också idéer utan att det liksom är ordrar, så att säga. Verkligen, snarare att man ska vara en inspirerande ledare. Liksom. Hur kan jag vara en visionär? Hur kan jag också se till att människor känner att de har ett driv som bygger på en egen motivation någonstans? What's in it for me, genom att hjälpa teamet vidare liksom, på något sätt. Och att ha öga för det som ledare, det kräver ju så många nivåer av liksom, att vara duktig på att se mönster och förstå behov och förstå drivkrafter och förstå koordinationen och förstå vem som passar bäst i vilken position och liksom, vad behöver Pelle och vad behöver Anna. De behöver väldigt olika saker i medarbetarsamtalen för att jag ska kunna upprätthålla den här nivån hos dem liksom. Och det kräver att man är en enorm människokännare. Enda sättet att bli en bra människokännare är att lära känna sig själv först. Det börjar ju där någonstans. Mycket i mitt jobb. Vad är det som har gjort att jag har blivit bra på det jag gör? Ja, det är att sitta i väldigt många timmar i terapistolen själv. Och fokusera väldigt mycket på mig själv och min egen process och min egen personliga utveckling. Och vad jag själv kan göra bättre i mig själv i mitt eget liv. Och sen genom att ha samtal med andra människor lär jag också känna mig själv. För jag börjar upptäcka att vi människor är typ likadana allihopa. Vi räds samma saker, vi vill ofta samma saker. Sen kan det se lite olika ut såklart liksom, i manifestation. Men i stort är vi ganska lika. För återigen, de flesta av oss bara kopierar saker. Men de ledarna då, eller de high performers som du har coachat, liksom som du anser ha en bäst balans kring just kommunikation och ledarskap. Vilka liksom 3, om vi nu ska försöka summera ner det till någon typ av, okej, vad kom vi fram till här idag? Vilka 3 liksom gemensamma punkter skulle du säga kan vi hitta här? Det behöver inte vara 3, det var bara en siffra jag drog till, men kan vara 2, kan vara 5. Men jag tror, till att börja med en punkt, det är empati. Men empati består av väldigt många punkter. För empati betyder inte bara att du är snäll. Empati betyder att du är en god människokännare. Empati för mig betyder att, du sitter fast där. Jag vill väldigt gärna hjälpa dig att förflytta dig från det stället du sitter fast. Tyvärr kan jag liksom inte hoppa ner med dig, sympati. Utan jag behöver på något sätt hitta en strategi för hur du hjälper dig själv upp därifrån. Så att empati bygger ju din förmåga att kunna hjälpa människor att på något sätt bli den bästa versionen av sig själva. Och då kommer vi tillbaka till det som varit en röd tråd under hela den här podden. Om du mår bra och gör bra och förstår vad som förväntas av dig, så kan vi följa upp dig på det. Och gör vi det väldigt liksom strategiskt och effektivt, då får vi också en större effekt i teamet liksom. Så att jag tror att du kommer tillbaka till att förstå människor, deras positioner och vad de behöver för att kunna leva upp till de förväntningar vi har satt på vårt team eller de här personerna i teamet liksom. Så att jag kommer nog tillbaka till att det handlar om en punkt, och det är empatin. Men empatin som vi hör när vi börjar tratta ner består av väldigt många lager. Som är kommunikation, som är att förstå behov, som är att förstå hur vi koordinerar oss, som är att liksom prata om förväntningar.
som är en god ledare behöver ju walka sitt talk. Så om jag ska se till att mitt team är den bästa versionen av sig själva, har en hög motivation, inspiration och kärlek för det vi håller på med i den här verksamheten, måste jag göra detsamma. För det spelar ingen roll vilka ord du använder, för 70% av vår kommunikation består av icke-verbal kommunikation. Det består av den energin jag skjutsar ut. För det är den som fastnar på dig sen. Ja, så när du kliver ut efter mötet med dig och du har peppat upp ditt team, ja, men istället för att göra 3 uppgifter, göra 6 uppgifter. Istället för att ta 5 samtal, så har jag 10 samtal. Så att det handlar mycket om det, tror jag. Du behöver vara duktig på att förmedla energi. Och vilken energi du behöver förmedla. Och ibland kanske det inte är mer fart du behöver förmedla, utan tålamod eller härbärgering. Så att jag tror vi kommer tillbaka till empatin som självkännedom också. Så att en bra ledare har en bra självkännedom. Absolut. Och en ambition då att hjälpa teamet att växa. Verkligen. Det är väl det då. För det blir min definition av ett bra ledarskap. Vi skulle kunna titta på ett bra ledarskap utifrån resultat i siffror. Ja, men det kanske kan också ibland bestå av helt andra egenskaper. På tal om det du pratar om, narcissism. Ja, men då har du bara ekonomin som styrmedel. Precis. Och det är ju en viktig komponent, för du kan inte driva bolag utan att ha någon typ av, så att säga, vinstintresse egentligen enligt definitionen till och med. För mig är ju en lyckad verksamhet någonting som både kan göra att vi strävar mot våra målsättningar, men samtidigt se till att vi mår bra och har kul på vägen dit. Och det är ett mer utmanande ledarskap än att bara ha målsättning på resultat i siffror. Men skita i hur mina medarbetare mår och om de känner att det de gör känns meningsfullt och givande. Liksom. Så att det finns olika typer av ledarskap, tänker jag. Det blir ju kortsiktigt också på något sätt. Det känns ju konjunkturdrivet när man ser de här stora bolagen som, nu så har vi upp 10 000 personer för att vi ska kunna ha de här siffrorna. När vi vet att konjunkturer ändå går i cykler, ibland går det upp och ibland går det ner. Och det borde väl de här stora bolagen också ha koll på egentligen. Men det känns ju inte riktigt som att de tänker så. Nej. Det är nog svårt att driva den typen av nivå av verksamhet om man tänker på, om man bara lyssnar på den här podden idag, om hur komplext det är med bara att liksom koordinera oss i system. Och att hur ska vi på något sätt förstå varandra, förstå sig själv, och det är så många lager i det. Och ju mer psykologier vi har i antagande, ju mer komplext blir det också att navigera det liksom. Det är väl nog det jag har märkt, när man jobbar antingen i grupp eller i team, eller man jobbar en till en. Det är mycket lättare att jobba en till en när du ska jobba i grupp. Det är så många fler parametrar att ta hänsyn till. Så det där blir ju någon slags management man kommer in på så småningom också. Alltså hur skapar vi förutsättningar? Och som jag som vd eller beslutsfattare ledare, hur skapar jag så pass bra förutsättningar för mig själv för att faktiskt lyckas med ambitionen? Det blir också en viktig del att titta på. Kim Julin, ja. Var kan man följa dig? Framförallt på LinkedIn. Söker ni på Kim Julin eller så går ni in på kimjulin.se, så kan ni följa mig i mina sociala kanaler. Primärt LinkedIn, där jag lägger upp inlägg emellanåt. Och sen får ni gärna dyka upp om jag kommer till er stad. Jag är ute sedan september månad, en gång i månaden runt om i olika städer i Sverige, och kör så kallade öppna föreläsningar där jag coachar publiken live. Så att där får ni gärna dyka upp om ni ser någonting på LinkedIn om att det annonseras i er stad. Så att men jag tackar jättemycket för att jag fick komma hit. Tack för att du kom hit. Tack så mycket. Ha det bra. Detsamma. Till dig som hängde kvar ända till slutet här och lyssnade, tack så hemskt mycket. Jag uppskattar det jättegärna. Hoppas att du fick utbyte och någon ny insikt. Tyckte att avsnittet var intressant och inte redan prenumerera på podden, så gör jättegärna det. Vi finns där alla poddar finns. Och ju fler prenumeranter som jag får, desto större siffror får jag och desto häftigare gäster kan jag få till häftiga samtal med. Så att hjälp uppskattas. Och känner du någon som du tror skulle ha nytta av det här avsnittet med Kim Julin eller något av de andra avsnitten som jag har pratat och spelat in tidigare, tipsa jättegärna, dela, sprid budskapet. Det finns en jävla massa poddar där ute och min ambition är naturligtvis att göra den bästa. Så tack igen för att du lyssnade och ha en grym dag. Hej hej!